denna video tänkte jag att jag skulle göra en hudvårdsrutin. Men innan vi börjar med videon skulle det göra mig jätteglad om ni klickar på tummen upp om ni gillar den här videon. Och även prenumerera på min kanal så att jag får nya prenumeranter. Det skulle göra mig så himla glad. Och även att ni klickar på klockan så att ni får notis varenda gång jag släpper en ny video. Men nu kör vi igång med hudvårdsrutinen. Jag börjar alltid med att sätta upp mitt hår med en tofs så att det inte är i vägen när jag ska ta bort sminket. För att ta bort mitt ögonsmink, alltså ja, det du har på dina ögon som ögonskugga, mascara och eyeliner och allt sånt, så använder jag denna sminkborttagningen från Comfort Zone som är för ja, face eye lip. Den tycker jag är väldigt bra. Så tar jag lite av den produkten på en tops och tar bara bort det jag har på ögonen. Det behövs inte så himla mycket, så jag tar bara några droppar på den här topsen och sen gnuggar det över mina ögon tills ögonskuggan och mascaran är borta. När jag är klar med att ta bort mitt ögonsmink använder jag den här rengöringen från Bioline. Den här är en rengöring som du bara tar på fingrarna. Jag brukar först blöta mina fingrar och händer och sen ansiktet, för att det gör så att den här gör att den här produkten torkar väldigt fort. Och då för att jag ska kunna arbeta med det utan att det torkar brukar jag alltid blöta mitt ansikte också, så att det är mycket enklare att arbeta med det. När jag är klar med att göra det så bara blöter jag mitt ansikte med vatten. När jag sen har fått bort allt mitt smink brukar jag hoppa in i duschen om det är så att jag ska tvätta håret den dagen. Vilket jag ska göra nu. Så nu ska jag hoppa in i duschen så kommer jag tillbaka sen med resten av produkterna. Nu vet inte jag riktigt hur ljuset ser ut då jag precis har kollat upp i min väldigt, väldigt starka lampa här över kameran. Så jag ser inte riktigt, jag ser väldigt ljus nu. Men jag hoppas att ljuset i alla fall är bra. Men nu när jag har tagit en dusch och ska egentligen nu lägga på sånt som jag inte behöver tvätta ansiktet och sådär. Men innan jag gör det så brukar jag varje fredag ta på någon slags ansiktsmask så att jag rengör huden extra mycket än vad jag gör när jag bara tar rengöringen. Så att idag tänkte jag ta denna Hydra Memory Mask från Comfort Zone. Men jag applicerar denna över hela ansiktet. Och man ska egentligen göra den så den blir så här vit som, ja, som den färgen har. Men för att få den att bli vit på ett ansikte måste du lägga väldigt, väldigt tjockt lager. Och det tar ju väldigt mycket av produkten. Så ibland lägger jag lite mer, ibland lägger jag lite mindre. Nu tänkte jag att jag skulle lägga ja, lite mitt emellan. Men så lägger jag bara det här över hela ansiktet. Och sen den här stelnar. Men den stelnar inte så mycket så att det bara är åt dra av sen så det blir som en peel off mask. Det är det inte, utan den får du ta massa vatten sen och den gör bort. Men jag tycker den här, alltså jag älskar denna masken. Den gud, kom det ut någonting. Jag älskar denna masken för att den återfuktar väldigt bra tycker jag, och jag bara gillar den generellt. Så och det står på produkten att man ska på den i 3 minuter. Men jag brukar ha på den i 5 minuter för att den ska verka lite mer. Så, hi Siri! Hi Siri! Put a timer on 5 minutes. No. Oh my god. Hi Siri! Put a timer on 5 minutes. Så
Sådär, nu har jag på masken i 5 minuter och jag tänkte att jag skulle tvätta bort den. Men för att det är så himla tråkigt att se en snabbspolning när jag bara tvättar om ansiktet, så tänkte jag skulle använda min handduk här för att göra en liten väldigt konstig transover. Är det vad det heter? Väldigt trött en sån här fredagskväll. Men okej, okay, nu kör vi. Sådär! Nu har jag tagit av masken. Och nu ska jag börja med produkterna jag använder för att stanna kvar i ansiktet som ska arbeta sig in i huden. Om man kan förklara det sådär. Så det första jag använder är en toner. Så jag använder en toner från Comfort Zone igen. Det här märket funkar väldigt bra för mig och jag tycker ni alla borde testa det för att det är väldigt bra. Så jag tar den här och jag brukar spruta 3 gånger. Många kan göra mycket mer, men jag känner alltså 3 gånger räcker. Och så bara applicerar jag det över hela ansiktet. Sådär ja. Nu så använder jag en produkt som jag lägger på alla finnar jag har och röda pluppar som jag har i ansiktet. Just nu så har jag några väldigt stora finnar som gör ont. Och då är det väldigt viktigt att jag använder den och jag tycker verkligen att den hjälper när du har finnar. Det hjälper att få dem att försvinna. Nu har vi kommit till den sista produkten jag använder i min ansiktsrutin, alltså ansiktskrämen. Men den funkar i alla fall jättebra för mitt ansikte, så det är därför jag fortsätter att använda den. Den är en sån här pump, om man säger, så jag brukar ta 1,5 brukar räcka. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna videon. Om du gjorde det, glöm inte att klicka på tummen upp. Och glöm inte att prenumerera på min YouTube-kanal. Och även klicka på klockan så att du får en notis varje gång jag släpper en ny video. Och det skulle göra mig så himla glad. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video. Hejdå!